Jag kan erkänna det kväll. Jag kommer ihåg vad mina lekkamrater hade för skonummer. Men jag kommer inte ihåg vad jag åt till middag igår. Gör du det? Nej, då kan ju inte veta om jag har det heller. Alltså, jag kanske skulle berätta här. En dag, förstår ni, så kom en liten torr, sur gumma fram till mig. Du bara pratar massa, massa dumhet om och gamla människor som är dumma i huvudet. Hur är det du själv? Så ska du tala på. Hörde du? Nu lugnar du dig här. Nu sköter jag mitt och du sköter ditt, morsan. Jag satt den. Man ska hålla föräldrarna på. Det gör ni väl ungdomar, ni håller era föräldrar kort, det gör jag ännu. Jag ska rappa lite om vårt kärleksliv. Ni kan gärna klappa händer med i lite rapprytmen. Jag får knapp, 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 jag taggar både dag och natt. Jag får knapp, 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 det är hipp och hopp i min magra kropp. Det är hipp och hopp i min magra. Take it, Gustav! Jag vill tjej, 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 ställa tentorn. Hela tjej ska snäll mot mig. Det är håll igång hela natten lång, hela natten lång. Oh yeah! Tack för att du har varit här!